jävla vad är det som händer? Kör, Samuel, laggar. Det gör vi. Vi alla gör det. Det är faktiskt... What the fuck? Normalt. Hur läggs vars med Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten Counter-Strike Global Offensive video. Idag kör vi Cam och jag kör med Melker. Vi kör faktiskt Faceit idag, som jag aldrig har räckat tidigare, så det är en ny grej. Så då har jag alltså en knife round här i början. Och vi och jag... Samuel, gör det! Jag är riktigt dålig på knivar vad jag var omringad också. Det var... Se vad de tar. Knivrunda, för er som inte vet det, det körde vi för att man ska få välja en sida man vill spela på. Jag måste sänka om det är för högt. Jag vet inte vad de kommer välja nu. Det spelar inte stor roll för oss egentligen. Alltså, det är en T-bana. Förut var den värsta, grovaste eller grävsta CT-banan. Men nu är det T som alltså, fan. Det är lugnt, alltså egentligen är det lugnt. Det spelar ingen roll. Har man bra CD-djur på CT, då knullar man mot T. Ja, alltså det spelar ingen roll. Tjena, är det en sub eller? Ja, det är en subscriber, jag. Fan vad coolt. Jag måste bara stänga av så här mitt Steam så att inte folk skriver till mig. Men ja, ni får ta en tumme på videon och lämna en like helt enkelt. Ifall ni vill se mer Faceit, att jag liksom ska spela Faceit mer, ifall ni tycker det är roligare. Vissa har kommenterat att jag ska spela det. Så, om ni här vill köra det, se mig köra det. Jag har inte kört någon på CS alls. Det här är min första match, första allting. Så det är bara... Jävlar, får vi det första räcka det bra du, då är det fan. Ja, vi tänkte köra två games, Melker bara, men räcka båda två. Så vi får se. Liksom. Jag går B. Jag går B. Men jag kör också B. Jag mutar min game, är det bra? Ja. Ja, okej. Okay. Det kommer vara lite många A. Jag läste det med en A. Nu alla B. Men det kommer ju bli B, det är så självklart. Nej, så går det bara, så är vi fan. Ja. Fast det är typ B. Eller? Eller lång? Ja, verkligen. Ah, du byter! Du byter! Mitt. Ja, ah, de är där. Nej, det är done med 4 people. De går upp lång och bomben går upp. One long. Ja, ah, en fence också. Ja, det är. Vart är han? Oh shit. Lång, bra. Mid. Åh, jävlar. Han kör. Vår sista. Jag vet inte, ingen aning. Blanket. Blanket. Han har nog. Bra. Nice, väldigt. Ja, ifall nu varför jag alltid sitter med kepsen när jag kör. Det är för att jag brukar inte ha keps på mig hela tiden. Men det är för att mitt hår, just på kameran i den här vinkeln. Det är extremt svett. Alltså jag ser så... Alltså mitt hår och hela jag ser så jävla what the fuck ut. Tänk på att first time jag ser helt kritvid ut på den här kameran alltså. Fast det är ju vintern och så, men det är väl inte konstigt, men ändå så jag ser... Allmänt kritvitt ut bara. Ja, vart är bomb? Hallå? Bra, okej. Okay. Är det ingen... Alltså jag har inte fått ärenda för alla ännu, nu kommer alla bara säga hur fan dålig du är. Han är min! Nej, jag kommer aldrig få honom. Ja, fan, jag ska ta alla så här, han är så jävligt. Jag trodde du var död. Nej, jag är inte död. Vad fan är... Yes! Ah, okej, okay, jag gjorde mitt jobb, kände jag. Det gjorde du allt. Aha, men fan vad nice. Bra där. Det här är väl nackdelen med Faceit ifall man inte... Betalar man inte så kommer folk be sig. Det här sa jag i min stream igår, när några frågade varför jag inte körde Faceit. Det är anledningen egentligen. De gångerna... Jag är bannad, det är därför vi kör Faceit. Så, vänta, men vi kommer få en random spelare? Nej. Kommer du ha 5-4 eller gamet? Ja, ifall inte han reconnectar. Det är B. Speed. Jag kommer. Eller det är inte A snarare. Så. Jaha, trodde du var... Ja, jag har gått igenom hela A, så det är B. Nice. Åh, du. Det var bra. I'm fucked, dude. Nej, det är inte. Kobe. Fan. Han är uppe lång. Där är han. En där. Vad fick han plant för du fan? Han är chicken. Chicken kubb. Tjena, det är jag kvar, ja. Bra. Det får du. Jag tar av det. Gör det. Om inte du... Nej, jag kan ta den. Nej, jag tog den. Ta ett annat av den. Hade du en fyra? Nej, vad fan. Okej, bra. Vart är du? Säg inte droppa botten bara. Här. Du kan köpa av mig fan. Jaha, men
Nej, gör inte det, gör inte det. Ta bara. Jag köper en M4. Ja, men vi får hoppas att han reconnectar helt enkelt. Ja, jag tror vi tar det. Jag är fem också. Fan. Den gula får fan hålla av själv alltså. Cobblestone, alltså det var ju flera månader sedan jag körde den, så det är helt sjukt. Du är sjuk! Din sjuka jävel! Jag går nog och hjälper av alltså. Du släppte någon bra. Fan, ni har min tv i bakgrunden, då är mina föräldrar som kollar på Melodifestivalen, okej. Okej, de är... Är de seriöst? Ta, take the bot! Åh jävlar, ja där fick jag en light bike. Okej, ja jag fick också det. Vi spelar på en fransk server. Ja, det är... Lång. UTB, alltid. Oj, vad? Åh jävlar, vad är det som händer? Tja, Samuel laggar. Det gör vi. Vi alla gör det, det är Frankrikes. What, jag fick han. Är de maler? Nej, hopp. Ni har fått tre frallor här. Åh, herregud. Jag typ... Såg du den? Jag överlevde för att jag laggade. Jag skojar inte. Alltså, tack så mycket. Men alltså, ja, det här är väl lite anledning till varför Facebook kanske inte är det bästa, men... Ja. Du sa att det är vårt enda option. Alltså, helt seriöst. Nu har jag börjat spela mycket med CS och då kanske det är ändå värt att typ köpa Facebook. Ja, jag tycker fan, jag vill fan göra det. Eller i CS. Åh, du har köpt i fucking EC, alltså. Men vänta, är det bättre med Faceit? Ja, alltså Faceit kostar typ $3, EC kostar $7. Det är typ samma grej. Jag såg en grabb här. Nej, botten, nej! Oh wow, de... Botten! Nej! Ja, oh! Din grabb där! Skynda dig! Alltså, gå inte där. Jo. Jag håller bakom ifall du... Oda pikan igen. Ja då. Nej, ligga, Mave! Han ska ner. Han ska där alltså. Sådär ja, one click. What Joe alltså. What fucking Joe. Fan, jag har 0 defs, 6 kills också. Det är fan, det går ju ändå ok alltså. Ge mig en AWP, klira. De vi möter ju fan inte bra alltså. Det... Nej men vad fan, det skiter jag ju. Just alltså, vad... Utropstecken KG. Vi möter upp... Vad är det? Är han en subba? Vi möter subba. Det är 4v5 och vi tar dem på C-sidan. Det är ändå bra. Det är lite roligt. Ja, det har inte varit 4v5 hela gamen kanske. Åh nej! Åkte din pung upp eller? Nej, vadå? Var det lång eller? Ja, mitt, nej, jag bara sköt för det, det var kul. Nej, jag såg ingen mitt heller, jag tror det. Du, jag laggar as mycket. Ja, men det är serverna. Eller okej, as mycket väl. Det är serverna som har dålig lättens. Åh, du tillbaka! Oh shit! Men jag sa det! Ja, bot-jo är min. Det är så jävla min alltså. En AWP är min, lilla hora. Give me back up. Yellow, drop the up. Kush vad jag är med. Drop the up. Jo, blev. Suka det. Oj. Bakom. Här kommer däggen. Den däggen är galen. Fan vad rädd jag blev. Kommer säkert komma någon till bakom. Ja, eller? Ja, det är en till bakom. Ja, det sista. Uff. Herregud, vänta. Vad fick de inte bara in B? Och jag har 0 defs, jag går 9-0. Samuel, ge mig den där, inte den där fan, jag vill ha en riktig M4. Sen... Vi möter säkert inte bra spelare, men ändå, det får jag göra. Okej. Ja, vi kommer spela 4-5 eller grönt. Ja. Skitsamma alltså. Det vore ändå kul om de kunde få en runda så det blir lite... En upp i lång. Är en till eller? Ja, en till. Sorry, jag chillar på honom. Jag chillar. Han pushar mig. Nej, jag tar honom. Nej. Jag bomber den liksom. Jag kommer dö. Botten! Han är rätt low. Han är nere. Trappan där. Ja, långt. Död. Ta av en. Vi har bomblad. Nej, men jag vill inte spela av med botten. Jag vet inte det. Ge mig av en som sparar den. Ja, men den ligger där i trappan där. Fan, dog jag. Det var ju lite tråkigt. Perfect score. Tänk att gå till 30-0 ut igen och bara... Fuck yeah, Barry. Varför jag volume 0,1 av någon anledning? Det är rätt bra volume. Oh, jävlar, tror han var där. Fuck, han var det var en död kropp där. Shit.
Men är han afk eller? Åh nej, där var han. Vart är han? Nice. Så är jag. Svårt spel. Svårt spel. Jag tror inte jag köper AV. Ja, då 3 AV. Det är ganska nice. Ja. Har vi 3 nu? Ja. Ja, jag tänkte köpa en 4 men... Ja, men det ser jag nu. Ja, de också! Okej. Okay. Det här är det som är lite tråkigt med fönstret. Det blir inte 4v4. Eller 5v5. De vet att jag pushar hela tiden. Så. De smakar, va? Men var är botten? Jag säger åt honom att inte springa. Oj, där fick jag lag. Aj. Mm, jag med. Jag tror det är A, alltså. Ja, det var en på långa som dödade. Ja, det är jävlar. Botten. Kammer fungerar. Bra jobbat. Uppe min. Jag var. Ja. Jag var uppe. Hej då, nu dör jag. Kul att leva. Hur är det? De är på långa, jag behöver hjälp. Va? Vad plantar de? Det tror jag. Nej, det är bra. Va? En steppar ju sönder på långa typ. Det är 2 kvar. Ja, vi har defen. Nej, jag tror fan sista är ju... Vart fan är han? Jag vet inte. Ja, han måste ha startat och steppat det jag va. Okej, så han går 11-1 och vi leder off and all. Det är bra. Nej, han var inte off go. Det var ju någon som sköt på AV. Eller dödade den en AVP? Snubbe. Ja, jag dödade den. En AVP-snubbe. Är det? De rushar mig, Samuel. Samuel, de är ute mid. Jag är rädd. Samuel. Mm, ja, het Samuel. Du heter Samuel, det gör du bra. De är här inne, märker. De backar tillbaka, tror jag. Kom in igen. Nej. Nu går de långa. Gör de? Ja. Jag håller water så håll långa. Jaha, nice. Åh, han ute dem. Det har han. Alltså han är fans. Kniva. Jag var typ ett hoppare. Så det, ja. Nej. Shite Samuel choke. Ja, nu dör han. Nej! Fan vad tråkigt, vad drog jag på honom? 84. Ja. Fan. Okay. Blir jag KS'ad också? Ja, jag blev dinkad när jag sen stod han med 5-7 öde lite. Lite stress om. Jävlar, nu jävlar ska du rusha som frags här. Det var så jävla mina alltså. Ja, det blev jag inga. Åh, lag blev det i alla fall. Mälker på allting. Jag tror sista AFK kanske. Nej. Igen då. Va? Vi har kollat allting nu. Men. Vad hände? Jag får fett då. Fan vad tråkigt. Okej. Fan vad tråkigt. Om du lägger upp den här videon. Nej. Vilket jag kanske gör. Vi får se. Jag tror inte. Men om du tyckte den videon var bra. Glöm inte att lämna en like. Och prenumerera om ni är nya. Så ses vi i nästa video. Ha det bra. Och hej då.